Men hur funkar det då nu när skivan är på väg ut och liksom du är, nu är du klar med liksom den biten? Nu skriver jag ingenting. Längtar du efter det? Ja, jag tycker det skulle bli skönt. Det, det är ju det du... Ja, jag har några små projekt som är, eller några, ett par små projekt som är sådär, jag vet, jag kan ta itu med när skivan väl är ut och den har liksom fått tagit som hand, lämnat, vinkat av skivan vid skolan och sagt hej då, börjar du första klass, eller på dagis eller något sådär. Det ser jag fram emot, för jag tycker det är fortfarande lustfyllt att skriva, även om det kan vara tunga saker att skriva om. Så är det ändå lustfyllt när jag arbetar och när jag är klar med det. Jag har ju inte hört alla låtar, men det finns ju någon slags, även om texterna är mörka. Ja, eller så hoppfulla, men mörka, nej, relief på något vis. Det finns ett hopp i den, tycker jag. Ja, men musikaliskt tycker jag det finns väldigt mycket en annan. Jo, alltså jag... Det är samma sak där, ja. Nu gjorde jag Petter Mark-låter. Ja. Utan att försöka trycka in någonting annat som inte är jag. Ja, det var det jag lyssnade på. Du sa gospel, ja visst. Soul, country, rhythm and blues, pop. Då har du en gryta som du rör ihop och då får du det här. Visa. Jag tänkte att du hörde det här. Det finns någon sorts... Ja. Det är ju de områdena jag rör mig. Så att det...